Nu ska vi prata om verkningsgrad. Vad betyder det? Jo, för att veta vad verkningsgrad betyder så måste vi veta vad det är för skillnad på tillförd energi och nyttig energi. Här har vi en leksaksbil som går på batterier. Och nu slår vi igång strömbrytaren. Så ser vi att den rör sig. Men vad är då nyttig respektive tillförd energi i det här fallet? Så nu ska vi med hjälp av den här elektriska bilen ta reda på vad det är för skillnad på tillförd energi och nyttig energi. Om vi tar en liten skiss över vad som var det här då. Jo, vi hade våran bil och en motor, det vill säga i det här fallet batteriet. När vi slog igång strömbrytaren så åkte bilen framåt. Den fick en viss rörelseenergi. Och den rörelseenergin kom ifrån energi från batteriet. Det vill säga motorn. Det är motorn som driver bilen framåt. Den här rörelseenergin, det är det som är den så kallade nyttiga energin. Det vill säga den energin som kan användas till arbete. Medan den här energin från batteriet, det är den tillförda energin. Det vill säga den energi vi tillför den här bilen. Så det här är tillförd energi. Energi från batteriet som ska då driva motorn. Och nyttig energi, det är rörelseenergi. Det vill säga den energi som kan användas till arbete. Och verkningsgrad är då kvoten mellan den nyttiga och den tillförda energin. Så verkningsgrad är då nyttig energi dividerat med tillförd energi. Och verkningsgrad brukar man använda den grekiska bokstaven eta. Nyttig energi, ja energi, är ju då med beteckningen e. Och så sätter vi ett n för att visa att det är nyttig. Medan tillförd energi E för energi, T för tillförd. Och som vi ser, verkningsgraden, det kan ju inte vara mer än 100%. För vi kan ju inte få ut mer nyttig energi än den energi som vi tillför. Så är verkningsgraden 100%, det innebär all energi som vi tillför blir i det här fallet till rörelseenergi. Men vad händer om verkningsgraden inte är 100%? Ja, det innebär att inte all energi vi tillför blir nyttig energi. Utan det blir någon annan energiform, exempelvis värme. Så om vi har exempelvis en verkningsgrad på 50%, det innebär att av all energi vi tillför så blir 50% nyttig energi. Det är det vi kan använda oss av för att utföra ett arbete. Och sen så har vi att energi har ett visst samband med effekt. Vi vet att effekt är energi per tidsenhet. Eller om vi ska säga energiomvandling per tidsenhet. Så kan vi skriva om det här. Och få att energin kan man få om man vet effekten. Och under hur lång tid som man har. Vilket innebär att den nyttiga energin är lika med den nyttiga effekten, PN, multiplicerat med tiden. Och den tillförda energin, då blir den tillförda effekten multiplicerat med tiden. Och då ser vi att tar vi verkningsgraden som är nyttig energi genom tillförd energi. Använder oss av de här två uttrycken för nyttig respektive tillförd energi, då får vi nyttig effekt multiplicerat med tiden. Det är att med tillförd effekt multiplicerat med tiden. Och sen det är samma tid så kan vi förkorta bort dem och får då att verkningsgrad är även nyttig effekt. Det är att med tillförd effekt. För det är ju så att det vanligaste man anger mot det är vilken effekt det har. Så då kan man prata om nyttig effekt, det vill säga
hur stor effekt den utvecklas som man då exempelvis kan använda till och ändra bilens rörelseenergi. Och tillförd effekt, det vill säga hur mycket effekt man tillför motorn. Så verkningsgrad kan både skrivas som kvoten mellan nyttig energi och tillförd energi. Och det kan även skrivas som kvoten mellan nyttig effekt och tillförd effekt. Så det finns alltså två stycken sätt som man kan beräkna verkningsgrad på. Om man antingen vet kvoten mellan nyttig energi och tillförd energi eller kvoten mellan nyttig effekt och tillförd effekt. Vi ska nu ta ett par exempel på hur man utför beräkningar när man ska använda verkningsgrad och det som brukar vara mest problematiskt att veta när man ska använda tillförd respektive nyttig energi. Så vi ska ta några exempel på det. Första exemplet ska vi ta en hiss. Det ser ut på förra sätt. En hiss har en motor med verkningsgraden 75%. Verkningsgrad brukar man ange i procent, men man kan även skriva om det i decimalform. Hissen ska lyfta 200 kilo till en höjd på 10 meter. Hur mycket energi måste tillföras till motorn för att den ska lyfta hissen? Vi kan illustrera detta genom att vi här säger för att vi har 200 kilo som ska lyftas. Det ska lyftas 10 meter. Alltså måste vi då ha en motor, som i det här fallet får symbolisera min hand, som lyfter den uppåt. Och den här motorn har en viss verkningsgrad. Det innebär att all energi som vi tillför motorn kan inte användas till arbete, utan enbart 75% av det vi tillför kan användas till arbete. Så, om vi gör en liten skiss på det här då. Så här har vi våran massa som ska lyftas. Den ska lyftas då 10 meter, så att det är samma massa. När vi har lyft den 10 meter. Alltså ska vi lyfta en viss höjd. Och då kan vi redan nu se att det arbete ska vi utföra, det motsvarar ändringen av lägesenergi. Så i det här fallet kan det vara bra att man gör en liten strategi. Det vill säga, först tar jag på vad är det vi söker? Jo, hur mycket energi måste tillföras till motorn? Det vill säga, hur stor är den tillförda energin? Sen är det ju bra att veta vad som är givet, så det ska vi ta och skriva upp. Ja, vi har en verkningsgrad på 75%. Verkningsgrad eta, 75% kan skriva i decimalform som 0,75. Sen vet vi att det är en viss massa som ska lyftas, så massan är given, 200 kilo. Och vi vet att det är en viss höjd som den ska lyftas upp till, och den höjden är 10 meter. Och sen har vi redan kommit fram till att det arbete som utförs är ändring av lägesenergi. Och då kan det ju vara bra att även skriva upp tyngdfaktorn som är 9,82 newton per kilogram. Det är vad som är givet. Då ska vi lösa det här. Då kan vi skriva vår lösning. Och vi vet ju att vi ska använda oss av verkningsgrad som är nyttig energi. Vi vet med tillförd energi. Verkningsgraden, given. Det vi söker är den tillförda energin. Så det kan vara lämpligt att lösa ut den härifrån. Lösa ut den tillförda energin, då kommer vi få den nyttiga energin dividerat med verkningsgraden. Så det vi behöver ta reda på är nu den nyttiga energin. Ja, den nyttiga energin är ju det arbete som vi nu utför. Och det arbete vi utför är ju ändringen av lägesenergi. Vilket innebär att den nyttiga energin är ändring av lägesenergi. Vilket är massan multiplicerat med tyngdfaktorn multiplicerat med höjden. Massan given, tyngdfaktorn given, höjden given. Så även den nyttiga energin är då given. Vilket innebär att vi kan ta och räkna ut den tillförda energin.
hur vi har den nyttiga energin, det vill säga ändringen av lägesenergi, det arbete som den här motorn utför, dividerat med verkningsgraden på motorn. Sätta in siffrorna, massan 200 kg multiplicerat med tyngdfaktorn 9,82 newton per kilogram och multiplicerat med höjden på 10 meter. Och alltihopa dividerat med tyngd. Med verkningsgraden på 0,75 och den har ju ingen enhet. Räkna ut detta så får vi det till ungefär 26 000. Eftersom vi har massan i kilogram, tyngdfaktorn newton per kilogram och höjden i meter, ja då får vi ut energin i joule. Och där kan vi då skriva en lämplig prefix och få det till 26 kilojoule. Så då har vi vårt svar. Att den tillförda energin, det vill säga den energi måste tillföra motorn, är 26 kilojoule. Sen använder du inte motorn all den här energin för att lyfta den här hissen. Utan en del av energin går bort i exempelvis värme. Utan du använder då 75% av den här tillförda energin för att utföra arbetet genom att lyfta den här hissen. Då tar vi ett till exempel på just verkningsgrad. Då ska vi ta ett exempel av ett kraftverk. Det ser ut på följande sätt. Ett kraftverk har en fallhöjd på 107 meter. Varje sekund är vattenföringen till turbinerna 275 kubikmeter. Verkningsgraden hos turbinerna är 92%. Hur stor effekt kan verket leverera? Och eftersom vi då har vatten så är det då ett vattenkraftverk. Ja, då kan vi rita upp en bild av vad som egentligen händer. Vi har en viss volym vatten som faller 107 meter varje sekund. Och hur stor effekt kan då det här verket leverera? Ja, då börjar vi med vår strategi och tar på vad vi söker. Här står det vilken effekt vi söker. Och då är det som verket kan leverera, det innebär vilken nyttig effekt. Så vi söker den nyttiga effekten. Men det är inte den vi ska ta reda på. Eftersom vi vet att den nyttiga effekten är ju då den nyttiga energin dividerat på tiden. Och vi vet att varje sekund så är vattenföringen till turbinen så här mycket. Och det innebär att tar vi reda på hur stor den nyttiga energin är, ja då vet vi redan den nyttiga effekten eftersom vi vet att varje sekund är den nyttiga energin så mycket. Och den nyttiga energin dividerat med 1, ja det blir den nyttiga effekten. Så vi ska ta reda på den nyttiga energin. Men hur gör vi det? Jo, vi har en viss vattenmängd. En viss volym. Och det kan vi symbolisera med den här kulan. Här har en viss volym. Varje sekund så träffar då en viss vattenmängd turbinerna. Men eftersom vi då har en viss höjdskillnad så kommer ju då den här volymen att få en ändring av lägesenergi som då kommer bli rörelseenergi, träffa turbinerna så kommer då att sätta dem i rörelse och turbinen i sig har då en viss verkningsgrad. Så då ska vi börja veta vilken rörelseenergi den här vattenmassan har när den träffar turbinerna. Ja, den rörelseenergin kommer vara lika stor som ändringen av dess lägesenergi. Men för att veta ändring av lägesenergi, då behöver vi veta massan på den här volymen. Och den är faktiskt given.
Vi har 275 kubikmeter vatten. Och det motsvarar, om vi låter en kubikmeter väga ett ton. Det är en rimlig antagande. Det innebär att en kubikmeter vatten väger 1000 kilo. Det innebär att 275 kubikmeter vatten väger. Vatten väger 275 000 kilo. Alltså vet vi massan som träffar turbinerna varje sekund. Och det kan vi då skriva om med hjälp av en 10 potens. Sen vet ju vilken fallhöjden är, det vill säga hur långt vattenmassan faller. Och det är 107 meter. Och eftersom vi pratar om att ändringen av lägesenergi som blir rörelseenergi längst ner hos vattenmassan träffar turbinerna, ja då är det bra att även skriva upp tyngdfaktorn. Och slutligen så är verkningsgraden hos turbinerna given. Och den skriver till 0,92, det vill säga 92%. Så när vi skriver upp allting som är givet, då tar vi och skriver lösningen. Och vi utgår ifrån verkningsgrad som är nyttig energi genom tillförd energi. I det här fallet ska vi ta reda på den nyttiga energin. Så då löser vi ut den. Och då får vi verkningsgrad multiplicerat med tillförd energi. Och vad är den tillförda energin i det här fallet? Jo, det är ändringen av lägesenergi hos vattenmassan varje sekund. Så i det här fallet är tillförd energi ändringen av lägesenergi. Det vill säga, det är den energi som vi tillför turbinerna. Som turbinerna sen omvandlar till elektrisk energi. Och det är massa multiplicerat med tyngdfaktorn, multiplicerat med höjden. Och de här tre är då givna. Vilket innebär att den nyttiga energin är då verkningsgraden multiplicerat med ändringen av vattenmassans lägesenergi. Och vi har alla de här fyra givna. Verkningsgraden 0,92, ingen enhet. Massan 2,75 gånger 10 upphöjt till 5 kilo. Det vill säga vattenmassan som träffar turbinen varje sekund. Och sen har vi tyngdfaktorn 9,82 newton per kilogram. Och slutligen höjden, det vill säga fallhöjden i det här fallet. Den var 107 meter. Och räknar vi ut det här, så får vi det till att bli ungefär 2,6 gånger 10 upphöjt till 8 joule. Och vad innebär detta då? Jo, det innebär att den nyttiga energin är 2,6 gånger 10 upphöjt till 8 joule. Och det innebär att eftersom det här sker varje sekund, så har vi att det här verket kan leverera 2,6 gånger 10,8 joule varje sekund. Så varje sekund kan leverera så här mycket energi. Det är ju då den nyttiga effekten. Eftersom vi har 2,6 gånger 10,8 joule varje sekund. Vilket vi då kan skriva i enheten watt. Så här har vi vårt svar. Att verket kan då leverera, det vill säga den nyttiga effekten är 2,6 gånger 10 upphöjt till 8 watt. Eller om vi vill 2,6 gånger 10 upphöjt till 8 joule varje sekund.
Så nu har vi sett två exempel på där vi har räknat med tillförd och nyttig energi. Och det gäller att hålla reda på vilket av de här som utför arbete och vilken som då tillför någonting för att kunna utföra ett arbete. Mm.